börjar faktiskt bli lite smått irriterad. Totalt kaos är det. Bete er, tänkte jag bara. Hur går det, Roy? Jo, jag känner att jag fick ihop de sakerna jag letade efter. Du kör lingon? Ja, alltså ganska klassiskt. Det jag brukar laga hemma. Min dotter är under 2 år. Hon gillar köttbullar med lingon och en puré. Enda som är lite oklassiskt kanske. Lite kanel, lite kryddpeppar i köttbullesmeten. Om jag inte går vidare med köttbullar så kryssar jag köttbullar. Det blir inga med köttbullar. Alltså. Hur känns det här? Fantastiskt. Ja, det ser väldigt glad ut. Och redan lite varm. Ja, precis. Jag är varm. Okej, berätta. Vad ska du göra för något? Ja, jag ska köra ganska klassisk italiensk. Klassiska italienska köttbullar. I väldigt som djup tomatsås. Det blir en riktig lady i Lützen alltså. Ja, ska ta er till Italien förhoppningsvis. På ett kort resa. Jag hoppas jag kommer hinna allt på 75 minuter. Jag ska absolut börja med pastadegen eftersom det är en viktig del och det också måste vila minst 30 minuter. Jag tror det kommer bli ganska skönt att laga mat i mästerkock eftersom när jag lagar mat hemma så är det stressnivå på den högsta graden. Det är lätt, kan man. Vill du låna den så länge? Titta, Adele. Kan du låna? Titta. Är det för... Hon är arg på henne. Kanske hämta en iPad på henne. Absolut. Att få en chans i Masterkock betyder väldigt mycket för mig. Min dröm i matlagningen är att jag kan göra det på heltid på professionell nivå. Kanske skriva ett kokbok en dag eller driva min egen lunchställe. Hör ni köttbullekockar? Nu har det gått redan 30 minuter, 45 minuter kvar. Tiden går fort när man är lycklig i köket. Jag är ganska lugn. Att göra köttbullar handlar bara om att göra det enkelt, men tillräckligt gott. Jag är fan grym på köttbullar. Alla har ju såklart olika sätt att göra sina köttbullar på. Jag har mitt och den innehåller kavring bland annat och stekt och rålök. Jag kommer inte att göra vanliga köttbullar utan jag kommer att göra köttbullar på mitt eget sätt. Det ska vara lite starkare än vanligt. Här är det internationellt, säger jag. Är det paella? Nej, det är burgel. Ja, spännande. Gör du mycket köttbullar? Ja, jag är också klassiska, men det här gillar min familj. Så jag brukar laga det till dem. Har du lite socker i tomatsåsen? Lite maten? Ska jag ha det? Nej, jag har inte sagt att du ska. Jag frågar om du har det. Jag använder nästan aldrig socker i mat, så jag har inte det. Det finns en viss syra i tomat. Det sista, när man känner på tomat. Lite grann så. Kan man ta bort med två korn? Grejen med mig är att jag måste lägga mina egna. Jag kommer att lägga persilja till exempel i köttbullen, så att, vilken är inte vanligt. Så att jag kommer att göra det på mitt eget sätt. Ser det ut som lamm det där, eller? Det är lamm. Förstår du vilken blick jag har när jag ser att det är lamm? Jag ser skillnad på färsen direkt. Ja, så jag har öga för det där. Ja, absolut. Mm. Inte första gången du gör köttbullen. Nej, det är det absolut inte. Inte sista gången heller, hoppas jag. Nej. Jag ska laga lammköttbullar med citron och timjan och sen en tomatsås och sen bräserad fänkål. Så jag hoppas att det blir bra. Jag hade gjort det innan. Så att, Nej, men det där tycker jag är fyndigt. Tycker du det? Ja, det passar ihop. Det passar ihop. Nej, men Leif är ju toppen. Jag fick världens boost när han kom och sa att det var en bra idé och smakade av. Det kändes som att han tänkte likadant som jag. Och det kändes jättekul. Jaha, Kristoffer. Har du smaksatt dem ordentligt? Ja, vi är väldigt noga med det. Väldigt, väldigt noga, eller? Speciellt nu i 10:e året. Jag kan hålla med om det. Vad har du i dem då? Det är peppar, det är stekt lök innan. För annars, jag har gjort det en gång innan. Och då kan det bli lite bäst, kan jag tycka. Så jag stek löken lite innan, i med den. Jag kör klassiskt, så jag håller ner allting. Så jag kör vanliga kryddor och jag kör nötfärs, fläskfärs. Tar du ut svängarna för mycket så tror jag du är ute på... Nej, jag tror inte det. Det ska du inte göra. Jag jobbar med borrning av stålpålar. Det handlar om att man ska borra ner en stålpåle istället. Om man nu inte kommer ner med en betongpåle, då kommer vi till undersättning och gör detta i en väldigt
lerig miljö. Men vi klarar av det och vi tycker det är roligt i alla fall. Jobbar väldigt mycket. Men när man väl kommer hem så vill man ju tänka på något annat än jobbet. Och det är det som är så roligt att komma på det, att nu tänker jag faktiskt inte på mitt jobb, utan nu tänker jag bara på matlagningen. Jag är faktiskt här och nu. Min dröm är väl att ha en restaurang längre fram i mitt liv och verkligen få bekräftelse på den matlagning jag gör. Det hade ju varit fantastiskt roligt att ha det som ett komplement till borrningarna. Jag kommer försöka bli Sveriges nästa mästerkock genom att vara mig själv och servera mig själv på en tallrik. Så där hörde ni, nu har det gått ytterligare en kvart. 30 minuter kvar. Det börjar dra ihop sig. När det är 30 minuter kvar så har jag koll på läget. Potatisen kokar som den ska, såsen har kommit så långt som den behöver göras och jag känner mig trygg med köttbullarna. Jag vet inte varför jag får för mig att slänga i rårörda lingon i såsen. Smakar jag bara... Det blir sött. Så jag tänker, ja, kör lite soja. Hoppas såsen blir bra nu. Det måste bli bra. Jag känner nu att mina köttbullar är lite för lösa. Så jag blir osäker på om de kommer att hålla ihop. Men jag får ju bara köra för jag har inte tiden att göra om. Ja, Daniel. Hur känns köket? Hur känns caven här? Va? Den är mini. Den är mini? Ja. Men den kan du hantera det? Ja, men tror jag. Det gäller bara liksom logistiskt få det att funka. Ja. Men jag tycker att... Hur tycker du det ser ut på bänken här? Lite oreda så, men jag har koll på grejerna var de är någonstans, det är det viktigaste. Ja, men när Marcus kommer så känner jag mig rätt lugn. Jag har koll på min lilla man cave som jag kallar för min.